Anja Perssons nakenbild ställer till problem, plockas bort från Instagram. Alpinlegendaren Anja Persson är aktuell i Mästarnas mästare. Nu berättar hon om bilden som inte fick visas. Det populära tävlingsprogrammet Mästarnas mästare är återigen i full gång, och även denna säsong är Micke Leijonegard, 59, programledare. Bland årets tävlande syns Tony Rickardsson, Emma Johansson, Johanna Davidsson, Joel Lundqvist, Anna Wik, Johanna Alm, Sebastian Larsson, Jimmy Samuelsson och Anja Persson. Anja Perssons bild förbjuds från plattformen, så pass naket. I söndagens avsnitt ska de ha gått hett till, i alla fall om man ser till Instagrams algoritmer. När alpinstjärnan Anja Persson under lördagen försökte lägga upp en bild för att marknadsföra söndagens avsnitt blev bilden nämligen blockerad. På söndag KL20 är det så pass naket bakom kameran så Instagram varnar. Brädgårdmästarnas mästare, skriver Anja skämtsamt på sin Instagram. Privat är Anja Persson gift med stylisten Filippa Rådin, 51, sedan över 10 år tillbaka. Så det borde inte ha varit något särskilt naket som inträffade i programmet med någon av deltagarna. Hänt stötte på det älskvärda paret nyligen, då de dök upp tillsammans på Idrottsgalan 2024. Det känns otroligt kul att komma upp på röda mattan här och träffa massa gamla vänner, sade Anja då till Hänt. Det bästa med den här kvällen är umgänget och hyllningarna. Att man hyllar andra och ser tillbaka på det som har varit, inflikar Filippa. Anja Persson och Filippa Rådin firar 10 år som gifta. SD-sönerna Elvis, 11, och Maximilian, 8, som de har tillsammans, samt dottern Emmy, 16, som Filippa har från ett tidigare förhållande. Vi är otroligt noga med att ha tid med barnen. Men ibland så krockar det lite grann och då får man ge hjärnet. Den här veckan är det ju mycket som händer. Men det är ändå kul, har Anja tidigare sagt till Hänt om familjelivet. Hon fortsatte. Alla runt omkring oss är vana med uppstött så att det händer mycket och de finns där bakom oss som livlinor, så det är helt fantastiskt. Vi har väldigt bra vänner, väldigt bra släkt och familj som finns bakom oss, men vi försöker hitta våra andningshål absolut. En som spelar en viktig roll i parets liv, är Filippas exman Patrik Rådin, spelar en viktig roll. Enligt paret har de en god relation med alla före detta, där de ofta försöker underlätta för varandra i vardagen. Han var ju hundvakt igår, har Filippa exempelvis tidigare berättat för Hänt.